Alla barn har rätt till en trygg uppväxt utan kränkningar och utan våld. Ändå har nästan vårt sjunde barn blivit slagen av en vuxen hemma och anmälningar om barnmisshandel ökar för varje år. Vi måste tillsammans hjälpa för att göra barns röster hörda. Gick jag över på Jävla hora! Hur känns det, fittingen? Hora! Äckel! Jävla idiot! Äckel! Svorunge! Äckel! Jävla äckel! Jävla bög! Jävla dör! Äckel! Jävla ful! Jävla ful! Jävla ful! Jävla bög jävla! Fan, slå han hårdare! Ja, men jag jobbar också. Jag ska på kurs ikväll. Vadå, du får du fan på ungarna, jag har inte tid. Är det svårt att fatta det? Ja. När kommer du då? Ja. Du får, ja, precis, okej, okay, ja. Okej. Okay. Ja just det, vi har fått en räkning också. 450 spänn. Och du, det fan, ta det! Fint, hej. Ska han jobba över igen? Nu ska du skita, jag tar upp din mat. Jag slutar leka med maten. Jag tycker inte om att du sitter och leker med maten, kan du sluta leka med maten? Så jag är så jävla trött på dig, Joakim. Förstår du det? Alltså jag orkar inte hålla på så här. Ni kan ta ner armbågarna från bordet. Hör du inte vad jag säger? Ta ner armbågarna från bordet. Ta ner dem, säger jag. Aj, ja. Du ska diska sen. Pappa ska inte behöva komma hem och se henne, svinstiga. Det är väldigt trist faktiskt. Du behöver inte komma hem. Vadå, vad sa han? Man aldrig kan väta i fred i huset. Hallå? Va? Vadå, du förstår inte alls vad du menar. Vadå, så Joakim har slagit någon? Ja, visst. Okej. Okay. Tack så mycket. Hej. Maja. Gå ut. Det var jag som slog! Vad fan gör du?
låter som att någon slår. Misshandel skapar mobbning. Stoppa barnmisshandel innan det är för sent. Little child, dry your crying eyes. How can I explain the fear you feel inside? 'Cause you were born into this evil world. Where man is killing man, and no one knows just why. What have we become? Just look what we have done. All that we've destroyed, you must build again. Vad har du med dig i mamma? Ja. Ja. Vad vill du då? Titta! Är ni med? Yes! Tystnad! Tagning! Kör! Nej! Ta om den! Tystnad! Tagning! Kör! Fan. En gång till! Tagning! Kör! Nej men kör då! Killar! Bra! Bra tecklet! Gillar det! Gillar det! Nej! Tillbaka! Är ni skivbädda? Bra! Ja, nu kör vi flickor! Nej! Lyfta om käften! Titta neråt! Sen tittar du upp och ser, du ser liksom... Du kollar mig i ögonen, du ser inte glad ut. Och du måste titta hit och ni är idioter, du titta i ögonen. Du ger mig den där! Kaya, you know what that thing about Kaya? Du kommer nu, kom igen. Eller, inte komma. Så får det bara. Jag bara, vad gör du då? Ja, men fy fan. Precis! Klart, här är Ida. Hon failat bort. Alltså, Ida! Skrika, skrika, skrika höger och skrika. Jag ska säga att jag ska göra trött på dig. Det är jag också. Så jävla trött på dig. Alltså jag orkar inte hålla på sig, förstår du det? Jag ser jävla trött på dig. Tycker inte om att du sitter och leker med maten. Synd han. Ja, det är han. Helt whatever. Varför tror ni Joakim får stryk? Han är duktig, va? Precis, perfekt, bra vas. Okej, okay. Varför tror ni han mobbar i skolan? Okej. Hur kändes det att spela mobbade? Ja, det gjorde ont. Mas, hur var det att ligga på backen? Ida, hur var det att bli tappad på? Ja, det var mysigt. Perfekt. Okej, okay. Ja. Perfekt. Vi vanligt handel är dåliga saker, eller hur? Ja. Precis. Har ni fått stryk hemma någon gång? Nej. Okej. Bra. Så, ni kommer inte slå era barn i framtiden då? Jo. Ja. Var inte stativet i vägen?
Ja, men du, ja, Sofia och vi var väl i vägen också? Nej. Så fan vad vi är bra alltså. Vi är så klara, det är jättebra.